Den 15 september, bara efter en månad, gick eleverna tillbaka till skolan. En händelse som sköts av alla svenska medborgare. Kommer äldligen att få ett svar. Kommer Sverige att få en bättre era än just nu eller inte? Allt beror på detta resultat. I årets val har framförallt frågor som rör energi, sjukvård, skolan och NATO-medlemskap varit centrala. Det är fortfarande ett mysterium, men låt ut just nu presentera ett parti för er som är nummer 1-kandidaten och som förutspås bli våra ledare i framtiden. Sveriges socialdemokratiska arbetarparti, eller SAP, växte fram ur en folkrörelse. Men vi kallar dem inte oftast för det, utan för Socialdemokraterna. Sedan Socialdemokraterna bildades 1889 har mycket hänt. Socialdemokraternas arbete har lett till att Sverige blir ett demokrati och en av världens främsta välfärdsnationer. I över 100 år har Socialdemokraterna stått upp för frihet, jämlikhet, solidaritet och demokrati i Sverige och resten av världen. Som medlem i Socialdemokraterna finns det massor av intressanta aktiviteter att delta i. Utbudet av verksamhet varierar i landet. Du väljer själv vad du vill delta i, eller så hittar du på egna idéer utifrån ditt eget engagemang. Magdalena Andersson föddes 23 januari 1967 och växte upp i Uppsala i ett tryggt villaområde med 2 pedagoger till föräldrar. Magdalena Andersson är gift med Richard Friberg, professor i nationalekonomi på Handelshögskolan. Andersson gick med i Sveriges socialdemokratiska ungdomsförbund 1983. 1992 tog hon en civilekonomexamen från Handelshögskolan. Valet 2014 valdes Andersson in i riksdagen som finansminister i Stefan Löfvens regering. När Löfven offentliggjorde sina planer för att avgå från statsministerposten i augusti 2021 fanns det ett stort stöd för att se Andersson som Löfvens efterträdare. Och så blev det. Magdalena Andersson blev Socialdemokraternas partiledare och den första kvinnliga statsministern i svenska historia. Ryssen har varit Socialdemokraternas följeslagare under många år. Symbolen används också bland socialdemokrater i Europa. Den röda färgen står för kampen mot den materiella fattigdomen och blomman för kampen mot den andliga löften. När vi ser symbolen tänker nog de allra flesta av oss på Socialdemokraterna. Vad den väcker för känslor är nog också annorlunda för alla. Den spanske designern Javier Mariscal skapade symbolen med ambitionen att göra något som många kunde känna igen sig i. En symbol som är föränderlig och är med i tiden man lever i. Ja. Socialdemokraterna vill se ett bättre Sverige. Som Magdalena sagt under detta val, Sverige kan bli bättre. Men hur ska de gå tillväga? Vilka förändringar tänker de göra? Partiets slogan för skolor är "Ta tillbaka den demokratiska kontrollen över skolan". Socialdemokraterna lovar att de kommer att genomföra politik som genomföra en miljardsättning på de 150 skolor där behoven är som störst för att höja kunskapsresultaten. Till exempel genom att anställa 2 lärare i kärnämnen och förbättra elevhälsan. bryta ojämlikheten och införa ett rättvist skolval. De vill se en förändring i skolpengen, vilket kan bidra till ökad kunskap och likvärdighet. Ge kommuner veto vid utökning och nyetablering av friskolor. Förbjuda vinstuttag ur skolan. Förbjuda religiösa friskolor. Eftersom Socialdemokraterna strävar efter jämlikhet i Sverige blir en förändring av skolan viktig. Alla barn i Sverige har rätt till samma utbildning. Som ni vet är den svenska sjukvården jättelångsam för tillfället. Vi ser det
lätt varje dag, till exempel när du vill träffa en läkare för att du känner dig sjuk, men du måste vänta månader på att få en tid. Det är därför att Socialdemokraterna lovar att ha en närmare sjukvård med mindre köer. Så vad kommer de att göra för att uppfylla sitt löfte? De vill öka antalet utbildade personal och styra om resurser för att fler ska kunna utbildas till välfärdssyren. Möjligheten att vidareutbilda sig eller specialisera sig på att också behöver öka. De vill även höja kvaliteten i vården och lärarutbildningen. Förstärka och utveckla 1177 som en integrerad del av regionens vård, bland annat genom att minst halvera den genomsnittliga nationella väntetiden. Det långsiktiga målet är att ingen ska behöva vänta mer än 3 minuter för sjukvården. Vi får hoppas att de håller sitt löfte när de blir vanda och får sjukvården igång snabbare. Jobb i Sverige. I juli i år släppte Arbetsförmedlingen de aktuella arbetslöshetssiffrorna i Sverige. 408 000 personer exklusive personer under 18 år utgör 7,9% av Sveriges befolkning. Ett extremt stort antal av påverkade ekonomin allvarligt. Partiledaren Magdalena Andersson lovade att ta alla medel för att få ner antalet. Förstärk a-kassan, skapa fler platser på universitet, högskolor och för en aktiv arbetsmarknadspolitik. Socialdemokraterna vill avskaffa allmän visstid och begränsa möjligheterna till hyvling av arbetstiden. Förstärk arbetsförmedlingen för att bland annat lokal närvaro och likvärdig service i hela landet. Det är vad Socialdemokraterna siktar på i enkla frågor. Men hur är det med mer komplexa problem som kräver en långsiktig plan? Det finns anhängare och motståndare, så vad är det socialistiska partiets svar? Migrationen och asyl- och flyktingpolitiken har diskuterats hett i samhället de senaste åren. Ökat återvändandet av de som fått avslag på sin asylansökan. Ökat mottagandet av antalet kvotflyktingar från FNs flyktingläger. Infört en utbildningsplikt för nyanlända. Beslutat att alla kommuner ska dela på ansvaret för att ta emot nyanlända. Socialdemokraterna vill med denna politik styra flyktingfrågan så hårt som möjligt. Och slutligen, när det gäller det stora beslutet att Sverige skulle ansöka om att gå med i NATO, så säger Socialdemokraterna så här. Socialdemokratiska partiet hävdar att partnerskapet med NATO är en viktig del av den svenska säkerhets- och försvarspolitiken. Enligt Socialdemokraterna så är det bästa för vårt lands säkerhet är att Sverige söker medlemskap i NATO och att vi gör det nu, tillsammans med Finland. Ett medlemskap innebär att alla EU-länder och nordiska länder runt Östersjön blir bundna av en ömsesidig försvarsgaranti. Detta skulle i sin tur leda till en ökad försvarsförmåga. Genom alla svar på ovanstående frågor, vi kan se gör Socialdemokratiska partiet anser för att Sverige återigen ska hamna bland de 10 mest bioelika länderna i världen. Ja eller nej, anser svenska folket vill är att vilket parti som än kommer till makten ska tillföra landets 10 miljoner människor bästa. Be att Sverige ska trivas efter valet är över.